du i dag? Kan du fortelle den hva du er for? Det var et av dumme leie av konen, vet du. Det ble fredsamt, ja. Sluta göra att man bara finner på att möjligt själv och det är faktiskt inspirerande. Jag ger den dig fotbollsidiot. Ursäkta. Går det? Velkommen til Førjar og i globaliseringen er Olgar Ilen. Så hendte det atter. Liverpool blir enske mestere ved 1 stig mer enn United, 2 stigen mer enn Chelsea. Og som så ofte det hender store ting ut i verden, så hever en føringer, en finger vi i spillene og Jekvan Thomsen. Et skillig at du har haft 2 avskan av at Liverpool i år vann til enske mesterheten. Ja, alltså det var inte man kan säga att det var ett mästare det stod för att min insats det var ett men man var så till steg till det vara. Och jag skiljer till för några månader så gärna ta i Liverpool spelar mot Tottenham att twin insatser blir gjorda. Alltså är hon ett kamrater vi vart listorna så. Och tidigare alla Liverpool-män. Ja, så du vet ja. Och jag kan ju ufra tid ropa och Liverpool. Alltså ja, mekanik, du vet det. Det är en gång vi ropade bara mekanik. Det var de mega haser 18 år, du vet det. Och det var kanonspännande. Liverpool, du vet det skår 2-1 för nu 94 minuter och så. Och hvis det inte skårar, hvis det var 1-1, ja, men så är United mästare i det. Ja. Och så sprider Jekvan Thomsen. Helt till att Liverpool vinner tandisten mot Tottenham. Visse tid trutcher ur färjon inte råpa så nekv. Alltså, nu ska man inte överta sig själva, men alltså man rullar inte sitt bästa. Och vi kan bara säga det, och i hese förhållanden vi är det bästa, gott nog. Jekvan Thomsen och 2 globaliserade kamrater ur färjon råpa Liverpool fram till det enska mästerheten. Det visar bara att gör man det som man bränner för och kämpar man för det som man tror på, ja så kommer man helt av mål. Eisnet är det utanför land åttanar. Jekvan Thomsen, kan du säga om Gustav Joaie ta i to och två bajer kamrater röpte Liverpool fram till segern mot Tottenham. Så god då. Liverpool, Liverpool, Liverpool. Fantastiskt. Så är jag då att den globaliserade föringen ger hål i checkvin utanför landåtarna. Är det Olgar Ilen. Du fucker inte. Tobbe, kom här! Hallå! Vad du? Du kan ta styr vidare. Jo, det kan allt sägas i 1 år. Republiken! Ja, tid fyllt jag sannliga vi i samfällets vidskift och det må man säga. Tid är on. Det ser ganska ut som vi ser det här till lomma. Men vi backar inte en tomma! Hej, att det nämligen jag tänker om att tid fyllt jag vi i samfällets vidskift. Du är en fantastisk och otrolig talare. Det som du är. Du är simpelt the shit, alltså. Samtur. Hvis du ikke var så i førske politikk, var en øyemørsk. Det är en ting som jag huxar om, Tobbe. Att du borde ta upp med tension. Har man så mer har vi så lite marsvin. Tonlightron. Det är så jävla fint. Det är bara att jag får turn med första alltså.
Hvor gjørs det? Det bare det. Ongen efter her, da jeg får gjort. Ongen gjør det mat. Ongen du skal kutte nå. Her ongen. Hvor gjør det, gassene? Ongen. Det allmänna gjør jo øtten for langt. Hva skal jeg si det? Du burde ikke. Pura. Velferdssamfunnet er det ultimativa. Velferdssamfunnet er bruk for det her. Og velferdssamfunnet er bruk for tullo og motsatt. Tøy at vi må takla mali upp i tullo barnaveien og det volske skivane. Det er allnøyot. Angst vi har haft hørn en lager det eller tror jeg for det her. Det er så vakne at du og ikke har en dråpa. Det er så lager temperament at jeg fai ikke simpelthen ikke fungerer. Jeg kan ikke vel arbeids, jeg kan nesten ikke få ut for dyr. Og hvis jeg ikke tar fai en sixpack rusende javna vi, så har vi det her en førerskan borgare som ikke kan fungera. Men det er ikke 1 krona til min, ikke. At det var tidlig opp barnaveien at han maljar og tjekkar til folk. Akkurat på samme måte som vi vatnatjekken og så videre. Hette er en av de basale funksjoner som bare skulle virke. Som må virke en velferdssamfunn eller kommer ikke videre. Jeg får tatt opp, men jeg tør ikke å love at det gjør min jobb. Ok, det. Han får aldri gjøre noe vi etter, aldri. Så er politikere, det tar lov og det gjør aldri noe. Nei. Stendt her og jeg vet ikke kvært. Så skjøtt som han blir han gjør også for den vanlige borgeren i Førjon. Så rymmer han. Ja, hva skal vi? Så det er stuttligere stand og gæla som en hænja hver en talarstål i landet. Republikken! Men det er arbeid for vanlige folk, du. Nei. Det gjør han aldri. Mervin er svekker. Sveker? Han er skuitsveker. Jeg skal si han er gosse sveker, tror jeg på Jakobsen her. Før 88 skip. Nå eier han 230 millioner. Hva er det er? Nei. Så han har sagt alt de 8 skipene vi vilja for å få tryggingarpengar for det. Halt. Lalletande psykopat. Det er svekker, smer. Kunne vinka han, ok? Sikken ein falske fernet. Elski Førjar, det her tonlager ryker. Thank you so much for listening. Tack så hemskt mycket. Forferdelig skyldig er oljedalsingeniør. Kjedeligvis er jo oljedalsingeniør, til. Ja. Forbanna strunar du, jeg kan godt fortelle deg. Og hva skal det nekke verre, til? Det er til at jeg røyner å finne en syndabok her, ha? Men jeg finner den ikke. Og vet du hva? Det tror jeg syndaboken han er og i myestre. Det er her han er, til. Det er disse raparne der, til. Så kommer han til åkken, hvis han er i olje, til, og dolkaft det ut til åkken, til, ha? Ja. Det er det. Hvis du er ved sånn iverfrelster sosialistmeister, så er du nok sagt, jeg ser amerikanerne, der skulle de omgående være loppner, Hvis jeg vil presidenter i USA, så har jeg bomba alt det meste. Jeg såra alt sånt der. Heila lorste, du, ha? Ja, og så har du sikkert sagt, vet du sagt? Jo, du har sagt, ja, men det kan man ikke. Så det er synd og året, du visste mot det teimen som ikke krutjes, det var bøtten, og teimen er synd og året, du visste mot det teimen som ikke krutjes. Det kan jeg ikke takke meg av. Det er ikke jeg som bestemmer hvor krutjes og hvor ikke krutjes, du. Hvis det her ikke vil være vi, så er det tarra problem, ha? Ja, så har du sagt det. Ramparen har vært givet og sånn nekve godt. Nå, ja vel, til hvert her var tarre givet og fortell meg det. Talsystemet? Ok, altså hvis du eier 1000 kroner, så er det ved disse raparen her som jeg har haft ærna av tog. Og hvis jeg rapar ikke var tid, så har du bare haft 900 kroner. Det er 1000 kroner, sier jeg. Sikken eit idioter stømme tog. Du kan ikke komme ved en av de eneste tømme du, men jeg kan komme ved neggo tømme du. Kan ta deg kivjokon, bomber! Og raketter! Og ta deg kivjokon, sjølvmordsbomber! Ja, det er tannteknikere som tar deg kivjokon, du.
Ja, men alltså du måste inte glömma människorna, litteraturen, 1001 natt, Alibaba och där fjörde ronsmännen här. Alibaba är en ren fantasi från Ö till Z. Ja, einaste som passar dessa söven här, du, det är det om där fjörde ronsmänner och varst det kvöj. Du, jag rabbar det ronsmän som gänga i kjola, du, och koner som gänga i buska, du, och män och kvinnor som äter kvottlägg och äter fetost och oliven, du, ja. Och nu är det krutjärnor, du, och hatar er folkasläge som du helder vi, ja. Du är fullkomliga sjuk i hötten. Ja, det har jag sagt viktigt, ja. Och så säger du alltså inte vidare vad du skulle sagt där. Du vart en sån iverfälster socialister, ha? Elski Førjar, det är så dejliga klickar. Jarl. Säg hej. Du kommer vi inte? Ja, mamma hon har helt till fel och inte där lucka vi sån batten eller då vill ju så tack vi där vill göra en gåva. Ja, mamma köpte den. Vad säger ni alltså? Sån där var fint. En svensk bamse. Det är en svensk bamse att det är en gult och blått. Ja, men då är det nu vaknar jag då. Det var det bo flera vanar gott och mamma hon sitter här och hon ser det inte dyster över. Inte gång till hemma dyster efter råbar och gå. Vi vet inte kan vi dra ut på folk snackar om det lilla ska bli alltså en sojar eller vad att då fjaka vi eller streamer eller vad det jag vet inte vad det attlar. Det är bara att det är så utrottigt. Det färg skulle med sig på flak. På flak? Det var den skor. Du ska flakra. Måste ju vara greker sen och ändigar och janskor och betuja var gott byggt. Han kan bli en av tajmon. Han kan bli som en av tajmon. Vi tar av fotospår. Ha? Fränt du det? Det är bara förstånd att detta är viktigt att det är. Ja, kom. Så jag måste kanske vara mjölk. Det är inte alls lust längre. Ja, det är så gärna. Alltså det var ett. Och är då så halt oss hala går lutl. Ge ui Elias stava vi ge ui närka halt fysisk. Elski Førjar det landslaget så vackert och att Leipzig just ställer för framman och att vi färra få fullvärdig om inte så länge. Säg du toy. Så måste du vad sker det? Det är viktigt det är. Gärna umal. Gärna umal. Tack. Jag syns att du är dejlig. Det är dejligt att du kan komma, det syns jag. Ja, glad för att vara. Är du? Ja.
Det er så Henning. Det er så min far. Harald. Goddag. Henning, ja. Jamen Henning, du skal være velkommen i huset. Ved du hvad, han kan sgu ikke forstå færøsk, vel? Nå, men velkommen i huset, Henning. Jamen, du kan tro, jeg er glad for at få et mandfolk i huset. Jeg går herinde en mand med 2 kvindfolk. Det er ikke altid lige morsomt, det kan du måske forstå. Ja, det kan jeg godt se. Jamen, hvem er så dig? Min far, han kender jeg ikke. Mine forældre blev skilt, da jeg var helt lille. Min mor arbejder i en kosmetikforretning. Ja, men Henning, når du er på vej til at blive gift, og blive gift ind i en færøsk familie, så... Baba, for fan. Henning, når du er på vej til at blive gift, og blive gift ind i en færøsk familie, så tror jeg, at du måske gerne vil høre lidt om Færøerne. Jo, naturligvis. Ja, men... Ikke så der ham. Dette redskab, det ser ikke ud af så meget. Det er et vabbein, et vadben. Det gå ikke, det ser ikke ud af så meget, men det ejer livet i mange en færing. Vabbeinet, det var når man var med slutfiskeriet i gamle dage på Suderlandet, og så satte du vabbeinet ned i stokken, og så fyldte du. Men snøret, det var med håndkraft, og det var ikke noget med, alle fik det. Du fik kun de lipper du selv skar. Det var selvdræt. Og det var hårdt, kan jeg sige dig, i månedsvis. Det var noget andet end at gå og pjatte rundt på en dansk grisefarm, va? Ja, det var hårdt. Nu skal jeg. Dette Henning. Hvad for fanden, så meget? Det kaldte vi en kleppur, en klepp. Det er til kalvefiskeriet, når du fisker kalve, når du er med kalvelinje og så videre, så kommer kalven, den store helleflunder, altså kalvefisken. Og så hugger du kleppen ned i heisen, i hovedet på ham. Og så innom stokken, det var kokkende mange gange holdt mig i horst, og få den innom stokken, og så sniper du den innom stokken, ikke den, vælter ind i båten. Og så er det måde for drept, den slår os efter den er død, så slår det mig et. Det har du ikke hørt om før, hva? Ja. Papa, kan du sammen, mand, ikke? Du skal. Vi kalder det vor herresgrint, fordi grinten, det var mange gange sulten kunne strænge sig på. Når så grinten kommer, så holder man liv i bygden af livet. Når grinten bliver drevet ind på sanden, så er det nogen, der går landgang, men der er nogen, der svømmer der ud, så skal det også fanges. Så går du ud, og du kan gå helt op til halsen i søen. Helt op til halsen, og så kommer den i valg, og så hugger du ned i kuklen på den, i hovedet på den. Og så er den andre inde på stranden, som taler, han er inde på stranden. Og så det kan holde mig også. Og så når så vandet ligger der, som det skal, så er det, du skærer den på hals. Du skærer altid en håndsbredde fra blæstret. En håndsbredde, det skal du huske på. Når du kommer med til færøren en gang, så skal det. Så skærer du ned i 1, 2, 3. Hugger dem ned i munden. Og så ligger du. Fascinerende. Henning, godt at du er kommet i mit hus. Nu mangler vi forholdet. Siger bruget. Når du... Ved du hvad, en grovvirse? Nu tager jeg på Crazy Daisy. Skal du ud og danse nu? Så skal jeg vist. Ja, vi kan begynde med de helt lette, den færøske dansen. Den er 2 frem og 1 tilbage. Vi begynder med det helt lette. Så det er 1, 2, så 1 tilbage. Det vi kalder for fotatrakk, det er helt simple sangen. Du kan tage for eksempel... Oi, gøtto, ein der... Nej, Papa! Gider ikke det her mere, mand! Hej, skat. Hvor søs? Skulle hun ikke komme hjem i dag og vise os sin nye kæreste? Jeg er her. Jeg har ikke nogen kæreste længere! Forskerne væk!
Ikke igen. Pernilla. Søs vil glad for hitta sætten. Hæsen hending kan det være ikke mer for henne. Kan det være et angst pjatt. Elski Førjar tror jag man alltid ser här eller läckt ut av santen. Ja, det är väl återna. Men ett franskbrei. Skal det være vi et åttan byrskes? Hon spyr mig alltid om det samma och jag kunde alltid så väl hugsa mig att hos av henne om okkur som mer än det. Kanske spurt henne hur hon eiter och hver henne fra. Men det kommer inte. Vi byrskes, tack. Ja. Det är så väl. Det är 16 och en halv. Ja. Jag tror jag på vatten. Tack. ja, Elski Førjar tror jag att heppa blir 8 i vad bästa samverkan tycker jag men det finns bättre folk. Ja, Elski Førjar. Det är bussen som man säger till. Ja, man ser att det är man är vidare klara. Hallå. Tänder du också? Ja. Tänder du också? Jag tänder också. Hallå. 1, 2, 3. Hör. Ups. Just det. Så är det. Kamera alltid låst. Tidberg är klar. Remi och Rosli Tidberg kommer vi en uppskott om hur man kan branda Førjar i globaliseringen. Kan du greja sin ifrån dig? Ja. Alltså självande så älskar Remi och Førjar. Men Førjar är alltså simpelt inte skälja. Läckert. Nej. Alltså jag tror inte det var branda Førjar. Alltså det med så som bolle eller maskotten så där ja, jag får dem till Remi. Ja, tror jag det. Är det handlamp? Det är verkligen det. Kär läckert handlamp. Nej, det är simpelt inte en läckert handlamp. Men det behövs inte vara så snart. Till skott om Førjar viskar råda. Så har det också största Läckerhetspotential. Störst LHP. Störst läckerhetspotential. Remi är vid att som att vi ganska gott kunde göra för Førjar. Så ska vi fiska på det och Remi. Är det något symbol till Førjar? Som fyr, som nu. Som fyr, som nu. Alltså för att gå fiska på det så kommer det gott just. Det känns på turisterna. Vi vill ju också gärna läckra Førjar sin jobb. Och kanske folk kommer konferera till Førjar så för sig. Det är läckra som båda. Det kommer gott just. Ja, jag vill gärna göra det som fyra. För jag som bestämt för det där som det är reklamer så är det CNN och BBC och sådär som är som Come to Førjar. It's läckert. Elski
Elski Førjar på grund av maten. Det är det bästa vi har förändrat till den första maten så där. Hej. Hur ser jag du? Jag heter Liz. Alltid till jag kommer att köpa franskbröd från där. Jag har alltid att du är så fint. Du är just eisende fitter. Hur ser hever du det? Jo, jag har det gott. Jag kunde bara vid först huxa mig att hej jag kan det. Och kan snacka vi. Elski Førjar. Det var så goda rytundar. Hej! Hej. Och det hej. Jag är så hålla så vi känner det slett. Nej, det här är det några som tar en underskrifter att det här vill du skriva under på att det är krav om till att hälften av timern som sitter i tingen att det skulle vara samkänt. Skriva bara det här. Nej, det kan inte faktiskt inte för. Så. Hallå? Alltså, helt ärligt med jag är det för att homofobiskt svin. Kan rätt ut att hata jägare? Ja, men det är inte det jag hade slett av väldigt. Slett. Alltså, hvis du säger till att jägare inte skulle släppa in i tinge, så hatar du jägare så vill du inte också som människor. Ja, men det är högst det. Jag har alltid till samtidigt är människor lyckas som ett land, men det är nästan himlen att det som traitor. Det kommer någonting som är fint. Ja. Det är bara så obvious chatar. Alltså, hur låter du spela en innan jägare ut att dansa? Innan jägare? Alltså, hör du självan. Alltså, du säger samtidigt är människor som öll andra, ha? Alltså är det som du, alltså är du eisen som är innast inne. Han har kvitt bara varit öppen om det. Ja, man har helt att fat för länge ut. Vet du kvart? Whatever. Men en dag så släppte du laser och så får jag och du in i tinge. Nej, gå. Nej, är allt mer så jag tänker. Det är släckte te snatch vi gå. Är snatch vi till in jägare. Han har klart. Där vi är. Fuglar som sorgar ut av hästar det är med att breja till karavanger ut tills att flygva som landet fra. Tid känna till som är med i Londonfossar. Tid vet att det är stört, men att han mitt mot fria lusus oerhört tungt och dett. Tog han binan sin dräpande kulten, lejade kom bort från färjan, och tog sitast i datter, gratande och glädje, och i föreskan hea, så